Nu ska vi alltså ha dragning på kaminen som är där borta. Och det är en dragning på alla er som har delat våran julpromenad. Som kommer att vara på Skövde Brukshundsklubb på lördag den 13 december. Mellan klockan 3 och klockan 4. Ni är hjärtligt välkomna. Det är en tipspromenad för barn och vuxna. Nu ska vi se om Bosse kan hämta en vinstlott här. Bosse, hämta. Jaha, hon tar hela kaminen. Bosse, hämta en lapp. Hämta. Oj, var har vi Bosse? Där har vi. Där, bra, sitt. Jätteduktig tjej. Där är lappen. Loss. Fint, tack. Då får du en godis där. Nu ska vi se om vi kan se vad det står. Jag får lägga den här på bänken. Och zooma in den. Denny Martinsson står det. Grattis Denny.